Well, I mean, I'm not having to feed those for some of them to not know this market. And, torsdagmorgon den 12 januari år 2011. Här står Mr. Gagarin och spannar in Sollentuna. Sollentuna. Köpcentrum. Inget vackert väder idag. Uff, det blåser som fasiken. Spöregnen. Men det är full rulle på byggnationerna här. Sveriges upp på det här taket. Innan mina fingrar så fryser. Och borta har vi antenn och radiomast. Och Tele2s anläggningar. Där kom gamla antenn. Och fryser. Just det, Lakeport har vi rakt fram och i grönt. Den nya är här till vänster i den här hotellet. Vi tog vad det heter. Ja, den var ju ställd. Den tog vi januari 2012. Av Gagarin på Sollentuna kommunalhus. Varsågod.